Och så jävla go på bänken. Som sagt förut, det finns inte ett lag som orkar med oss när vi trummar på. När vi kör 3x20, det är bara trumma på. Skit i om det blir ett mål i arslet tillbaka eller i början. Skit i om vi gör 4-5 kassar direkt, vi bara trumma på. Spelar vi vårt spel och bara positivt hela tiden. Kom igen nu grabbar! Kom igen grabbar! Kom igen nu grabbar! 1, 2, 3! Steelers! Great moments are born of great opportunity. And that's what you have here tonight. That's what you earn here tonight. One game. If we play them 10 times, they might win 9. Not this game. Not tonight. Tonight, we stay. Tonight, we stay. We shut them down because we can. Tonight, we are the greatest fight. Yeah.
22 in i förhandlingen för Varberg 1-1. Målet görs av nummer 21, Simon Nilsson. Okay.
sista perioden. Så är det bra! 4-1! Och vi grattar vårt hemmalag. Ni är grymma!